Nu ska vi prata om den här bland annat. Mobiltelefonen. Jag vet inte hur ni skulle klara av där hemma. Att vara utan den, lägga ifrån den totalt i en vecka. Många gör inte det. Det börjar hända saker och vi ska prata om det. Men vi kan också säga att 98% av alla 11-åringar har en sån här smartphone. Och var fjärde ettåring är ute på internet. Det är siffror som gör att det är en ny generation som växer upp med både det som är bra men också med problem som uppstår. Katarina Gospic, välkommen hit. Tack så mycket. Du har skrivit en bok som heter Hjärnbalans. Ja. För det handlar om att hitta balansen. Precis. I den här användningen av det här nya som det verkligen är. Mm. Lars Berge som sitter här, du är författare och journalist. Och skrev en krönika i Svenska Dagbladet som vi tyckte var intressant. Så vi bad dig komma hit. För ni provade att detoxa hemma. Ja, men det stämmer. Ja. Det började med att jag tappade bort min mobiltelefon och jag tycker själv sen att jag reagerade väldigt märkligt på det. Efter många timmar så kom den fram efter jag hade tryckt på den där knappen i Find My iPhone-appen och den började låta och då hade den åkt in i kuddfodralet på min kudde. Men de timmarna innan hade jag själv hetsat upp mig väldigt mycket, blivit ursinnig och också liksom börja beskylla människor för att ha tagit min mobil. Jag tyckte själv att jag betedde mig som en pundare helt enkelt. Och det gjorde att jag tyckte att nej, nu räcker det. Nu får det vara nog på det här. Så att jag stoppade den i en skokartong och låste in den i källaren under en månad. Och så försökte du få din son med på den här resan också. Exakt. Jag mutade honom. Ja, annars hade det inte gått. Nej, men jag betalade honom för att leva utan sin mobil. Hur gammal är han då? 12. Mm. Han gick med på det då? Han pengarna gick med på det. Ja, i 2 veckor. Sen pallade han inte längre. Det blev för stort socialt stigma tyckte han själv. Han var utanför Snapchat och Instagram. Men det var intressant att se. Men vad hände med dig? För det är ju intressant. En månad är ju lång tid. Mm. Ja, första veckan så tyckte jag att alltså var en känsla som jag tror många känner igen som har försökt sluta röka. Alltså frustrerande. Varenda gång jag blev det minsta uttråkad så började jag liksom famla i fickorna efter den här apparaten. Men sen gick det över. Det var ju både fördelar och nackdelar. Det var, nackdelar såklart, bank-ID, betala räkningar, Försäkringskassan. Mycket med skolan är ju liksom knutet till olika appar. Det var ju bara bedrövligt. Mm. Men det var oerhört skönt att slippa sociala medier. Vad hände positivt då? Positivt. Vilsamt eller? Ja, jag började upptäcka att jag nog inte har tänkt de tankar man tänker när man blir uttråkad hade jag inte tänkt på väldigt länge. Mm-hmm. Och det var väldigt befriande faktiskt. Det var ganska skönt att vara uttråkad. Det var det som Astrid Lindgren alltid sa, det är så man får kreativa barn. Jag tror att det ligger mycket i det, verkligen. Vad tänkte du för tankar? Det var ett tag sedan jag gjorde det. Jag kommer inte ihåg, men jag kommer ihåg att jag upptäckte att jag kunde ta till mig, alltså att mitt attention span, eller vad man säger, blev uppmärksamheten. Ja, exakt. Jag hade inte lika svårt att... det var lättare att läsa, det var lättare att se fotbollsmatcher och det var lättare att se filmer. För tidigare hade jag liksom reagerat på den här impulsen att så fort det blir något lite långtråkigt så tar jag upp min telefon och scrollar igenom lite olika appar. Fick du bättre kontakt med vänner? De är ju dit också, är ju inte. Exakt. Kanske tvärtom. Det var snarare att jag missade en massa saker. Men jag tyckte jag fick bättre kontakt med mitt barn då, som jag också tvingade att inte använda sin telefon. Jag tyckte vi hade ett meningsfullt utbyte. Det kändes bra. Vi gjorde saker som man gjorde förr i tiden, helt enkelt. Katarina, du som har skrivit om det här utifrån hjärnan. Ja. Vad är det som händer? Det är ju beroende. Det låter som det är beroendeframkallande, verkligen. Absolut. Och man säger att det är i nivå med rökning, att vi tycker om den här apparaten så mycket. Och det handlar om är att den ger oss vad man kallar för intermittenta belöningar. Så det innebär att om vi har mobiltelefonen och så kollar vi på den och så har vi fått liksom 3 Instagram-likes, då kickar hjärnan igång och så aktiveras hjärnans belöningsstruktur som heter striatum. Och så känner vi så här, woohoo!
jag är så himla viktig och folk älskar mig. Precis, och det är det som man ser som den här rosa pricken där på hjärnan som snurrar. Och sen så kanske vi lägger undan den. Och sen tänker vi så här, undrar om jag har fått något igen. Kollar, har inte fått någonting, lägger undan. Och så kollar vi igen och så har vi fått liksom två Facebook-likes. Och så triggas hjärnan, belöningsstrukturen. Vi känner att det är så himla härligt. Och så håller vi på så där fram och tillbaka. Och man säger att när hjärnan inte riktigt vet om vi kommer få en belöning eller inte, det är då den här kicken blir liksom som starkast och härligast. Och det låter ju positivt. Ja, precis. Vad är då baksidan? Det låter positivt, men det är inte så positivt. För att om man pratar till exempel om fokus, som du är inne på, så säger man att det tar upp till 25 minuter att återfå fokus efter att vi har blivit avbrutna. Så att det betyder att om du kanske sitter och skriver på ett manus och sen så får du den här lilla känslan att jag vill så gärna kolla för att du vill ha den här kicken. Och så kollar du och sen kanske du börjar liksom surfa på någonting annat. Och sen när du ska hoppa tillbaka till ditt manusskrivande, då har du liksom tappat den här tanken. Och så tar det liksom tid att ställa om, sätta sig in i det här. Så att det är ett väldigt ineffektivt sätt för oss att arbeta på. Jag stänger av och jag sätter framförallt min telefon i flight mode. Så att då finns det ingenting som kan störa. Och sen så försöker jag ha bestämda tider för när jag ska kolla på min mobil. Och då liksom tar jag mina mejl och allt sånt i ett svep. Och sen så lägger jag undan den och så säger jag så här, nu ska jag göra den här uppgiften. Och så tar jag bort alla distraktorer. För det som är intressant och som är skrämmande tycker jag är att om man missbrukar det här för mycket så blir man mindre empatisk. Ja, precis. Så att det finns en forskare i USA som heter Sherry Turkle som säger att empatin har minskat med 40% de senaste 20 åren. Och hon... Hur mäter man det? Ja, det kan man göra med olika tester och frågeformulär och sådär. Och hon tillskriver då den här förändringen till det digitala. Just att vi har flyttat ut mycket på internet på olika sätt. Och som du också beskriver med din son, att han kanske sitter på Snapchat. Och det som är så otroligt viktigt för vår känslomässiga utveckling, det är just att vi träffas så här i verkliga livet. För att man säger att vi har samma hjärna idag som för 40 000 år sedan. Så att det betyder att vår grundprogrammering, det är ju att vi ska umgås så här. Att liksom... Jag har en lista här som du har tagit med dig. För att det är också så att man blir konstigt nog mindre social. Ja, precis. Och där finns det studier som visar att om vi får vårt sociala behov tillfredsställt, till exempel på telefonen, då har vi inte samma behov sen när vi går ut i verkliga livet att vara trevlig eller liksom låta någon annan ta vårt säte. Hur mår du, vad har du gjort? För det vet vi redan. Ja, det också dessutom. Så att då finns det heller inte så mycket att prata om. Men det handlar om det att om vi får det här behovet tillfredsställt i mobilen, då blir vi inte lika benägna att behöva vara snälla i verkliga livet. Men vad, det här är ju en lista på missbruk helt enkelt. Och det kan nog många känna igen sig. Ja, precis. Man behöver inte ens säga missbruk, utan det handlar om är när vi börjar använda det digitala för mycket. Och det man också kan säga, det är att det farligaste med tekniken eller mobilen, det är vad tar det tid ifrån? Kollar man till exempel på ungdomar så säger man att de spenderar 4 timmar på sociala medier varje dag. Och om vi tänker tillbaka till när vi var små, om 4 timmar hade försvunnit från mitt liv när jag var liten, då hade ju jag inte hunnit umgås med mina vänner, jag hade inte hunnit träna, jag hade inte hunnit göra läxorna. Och inte hunnit röra på mig, vara ute i skogen och sådär. Lars, vad tänker du när du har en 12-årig son när du hör de här grejerna? Nej, men som förälder blir man ju självklart oroad. Och jag märker ju också att på min sons skola, som jag tror på många andra skolor, så använder man iPaden också i undervisningen. Vilket man som förälder följer då med intresse, men också en viss skepsis faktiskt. Nej, men det är klart. Jag tror många föräldrar är väldigt oroliga för det här. Det där ni hittade då, ja, under de där 2 veckorna. Ja, men, det försvann sen då? Ja, men jag upptäckte att huvudkällan till våra konflikter i vår familj handlar ofta om skärmtid helt enkelt. Det blir konflikt när man ska säga att nu räcker det och det, när man försöker gå in och begränsa. Och det händer ju så pass många gånger per dag. Så när man under en tid
levde helt utan det här. Alltså, vi hade ju säkert hittat andra saker att irritera oss på när det gäller varandra. Det tvivlade jag på. Men det var en... jag blev medveten om hur mycket problem alltså, som ändå är knutet till det här. Mm. Och det gäller ju mig själv också givetvis, att jag inte är uppmärksam. Att jag, det är ju så rofyllt att sitta och scrolla bland de där apparna. Tycker jag. Alla är tysta och inne i sina egna värld. Ja. Men om man nu vill detoxa som vi har sagt här, så har du med lite tips här. För att en sak är ju att låsa in den i källaren, men om man gör det på något annat sätt då? Ja, så att man kan till exempel ta bort då sociala medier från mobilen. Så att ju svårare man gör för sig själv att liksom sitta och klicka på de här apparna, desto mindre tid kommer man spendera. Hur många kommer göra det, tror du? Jag hoppas på alla såklart. Men man märker att det finns en ny liksom, tendens bland unga människor att man svarar inte, man svarar när man har tid och kanske att man också begränsa sociala medier förhoppningsvis. Precis. Ja, och sen också kanske kolla på sociala medier vid bestämda tider. Bestämma hur länge ska jag kolla nu? Och sätter man äggklockan på en kvart, då är det det som gäller. Mm. Och sen lägga undan. Och nu talar du om vuxna, för det kanske är jätteviktigt. Ja, och det här är också så otroligt viktigt att poängtera. Det är många vuxna som skyller på sina barn och pratar väldigt mycket om sina barn. Men jag skulle faktiskt säga att det är vuxna som är problemet. För att barn gör inte som du säger, utan de gör som du gör. Så att de vuxna börjar bete sig på ett bra sätt, så kommer barnen också ta efter. Schemalägg har du sagt, digitalt godis, är det social... Precis, och det är att liksom säga så här, när får jag kolla, hur länge får jag kolla? Lördagsgodis typ. Ja, precis. Och sen så har vi också att avsätta tid för när vi ska fokusera. Det gäller både barn och vuxna. Så att man säger så här, när jag kommer hem från skolan mellan 3 och 4 ska jag göra mina läxor. Eller om jag går till jobbet så säger jag så här att nu mellan 9 till 11 så ska jag jobba fokuserat på min arbetsuppgift. Och sen kan jag kolla mobilen eller vad det nu är. Och sen sista punkten där, ta bort notiser och signaler. Och då måste jag säga att de har fått så mycket kritik, tror jag, nu tillverkarna. Just det. Så att plötsligt en kväll upptäckte jag, när min telefon var uppgraderad, att den la på en svart raster med en orange. Tänkte jag, nu är det dags att lägga sig typ. Nej, men nu tar vi bort alla notiser. Det slås på först 7 i morgon bitti. Så det där är ju tryck som har kommit... Absolut. Mm. Och det är just det här att vi är kopplade för att reagera på det som avviker i en miljö. Så att om vi sitter här och pratar och sen plingar det till, då är vi programmerade att reagera på det. Och det tar vår uppmärksamhet, och det betyder också att vi tar till exempel uppmärksamheten då från den här diskussionen. Och om man ska prata om att bygga bra sociala interaktioner, så har man sett att det är faktiskt jätteviktigt att bli uttråkad, lite som du var inne på. Mm. För att det är då man börjar bonda och att man känner så här, wow, den här människan sitter och lyssnar på mig och ja, jag får berätta. Och hjärnan håller på att bli mer kreativ. Precis. I de lägena, för uppfinner hur man ska komma ur den här långtråkigheten. Precis, och det finns faktiskt något som heter Default Mode Network, som är väldigt viktigt för när vi ska vara kreativa, men också viktigt för vårt psykiska välmående. Men nu när du hör allt det här och har varit med om det själv, hur har du lärt dig någonting? Beter du annorlunda nu när du har tagit tillbaka det? Jag har återfallit i missbruk. Det har du. Ja. Men jag har tagit bort sociala medier-appar faktiskt, och det tycker jag hjälper en del. Det är väl en stor grej? Ja. Jag tänker på när vi sitter och pratar så här, det är väldigt bra att vi pratar om de här grejerna, tror jag. Men jag tror också att det finns en risk i att man lägger så stort ansvar på individen, för att det här markerar ju också ett epokskifte liksom, i samhället. Mm. Och det saknas ju motstycke till vilken kontroll de här... Det är en handfull amerikanska techbolag med högkvarter i Silicon Valley. Mm. Den kontrollen de har över så oerhört många människor. Men det finns ju också konsumentmakt. Precis. Så att man kan ju gå till motattack och inte gå på deras... Och tittar man också faktiskt på de här tech-guru som finns i Silicon Valley, så har man också sett att de till exempel låter sina barn gå i teknikfria skolor. Precis. Att de tillåter inte sina barn använda de här typen av appar eller devices. Och det sägs att Bill Gates ena barn fick en smartphone när hon var 14. Mm, det säger en del. Tack så mycket. Sitt kvar, Katarina. Det kommer frågor på det här säkert. Ja. Och Lars, tack för att du var med.